Reglerna, de är ganska enkla. Glöm inte en sak, Moa. Igår kväll, det var bara en lek. Inget annat. Känner ni? Mår ni bra? Bra på det, Botolf. Du kan det här. Du kan det här. Var två bagare. Och en smet. Hej. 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 Vet du varför norrmännen har en svart lapp för ögat? Nej, för att spara på ljuset. Jag vill ju att du hjälper mig förstå här. Säg något. Hjälp mig förstå. Du vill inte förstå. Du vill inte förstå. Johannes! Gissa vad jag fick reda på. Några tjejer i min klass tänker jag inbrott på skolan ikväll. Nej. Jo, de tror att det finns något övernaturligt i ett av skåpen. Som ett spöke då, eller? Ja! Fast det finns väl inga spöken på riktigt? Det har mamma alltid lärt oss. Men tänk om hon har haft fel hela tiden! Greta, vad gör du här? Greta, ska vi smyga?